Tack så mycket. Idrott. Vi trycker fram den. Idrott är ju ett kulturyttring som engagerar människor över hela världen. Oavsett samhällsklass, kön, nationalitet eller etniskt ursprung. För att få en känsla för hur stor idrott faktiskt är, så kan jag berätta att när internationella fotbollsförbundet mäter hur många utövare det finns i världen, vid den senaste mätningen så fanns det 265 miljoner aktiva fotbollsspelare i världen. Sen följer idrotter som basket, volleyboll, cricket, landhockey. Våra svenska sporter som innebandy och ishockey som är ganska stora här är ganska små på den internationella skalan. Idrott är också i topp över nästan alla länders listor över mest sedda tv-program genom tiderna. Den gröna är lite trög här. Men traditionell media bevakar nästan uteslutande de stora lagen och de stora ligorna. Och de allra flesta utövarna får nästan aldrig någon uppmärksamhet alls. Och det här med att få uppmärksamhet och bekräftelse för sin idrottsprestation är en enormt viktig drivkraft. Det är ju egentligen för alla kulturyttringar. Konstnärer utan besökare som tittar på tavlor, teatrar utan publik. Får man inte synas och bli bekräftad för de prestationer man gör, så är det mycket svårare att hålla och vara stolt över sin identitet som utövare. Varför är det då så att traditionella media inte kan bevaka, kanske på samma sätt som man gjorde förut? Jo, det är för lite människor som bryr sig om Umeå IKs flickor 17 för att passa med de affärsmodeller som media idag har med sidvisningar och annonsintäkter. Och det beror framförallt på att så få av oss abonnerar på tidningen längre. Men runt varje mikrocommunity, runt varje lag finns den här mikrocommunityn som består av 20-25 spelare, 3-5 ledare och kanske i genomsnitt 3-4 personer. Mamma, pappa, mormor, morfar, farmor, farfar, kusiner, kompisar som bryr sig om det här lagets match. Det finns också eldsjälarna i idrotten som bryr sig om alla lag i en förening. De blir tyvärr färre och färre. Allt fler bryr sig om idrott i samband med sina barns utövande. Den här mikrocommunityn drar ett ganska tungt lass för att få det här att gå ihop. Det man vill syssla med, det är träning och utbildning, själva idrotten. I själva verket ägnar man väldigt mycket tid åt material, administration och inte minst ekonomi. Man tar in deltagaravgifter, man får aktivitetsstöd, man jobbar. Någon förälder sponsrar lite på en tröja, pappa skräver och schakt. Och så säljer man en massa saker. Salamikorv, underkläder, strumpor, kakor, grillkål. De flesta har en relation till det här säljandet på ett eller annat vis. Idén bakom Sportsvik är att försöka ge alla de här små lagen och utövarna uppmärksamhet för sina prestationer. Och samtidigt bidra till lagens ekonomi genom affärsmodeller som antingen genererar intäkter eller klipper kostnader för lagen. Vi har byggt en medieplattform som gör det enkelt för spelare, ledare och engagerade föräldrar runt omkring lagen att vara reportrar. För i fickan så har vi allihopa allt som behövs för att vara en bra reporter. Ta bilder, filma intervjuer, matchsekvenser. Rapportera vad som hände i matchen. Nu blev det mål. Det var Karro som gjorde mål, det var Sofia som passade. Skriv en kommentar om hur målet gick till. Vi har också allt som behövs för en social plattform där de som är på matchen och de som ser matchen hemifrån kan interagera, ställa frågor, önska vad man vill se. All den här informationen som rapporteras, det samlar vår medieplattform ihop och genererar personliga sportmagasin som bygger då på de lag man själv har valt att följa. Så det kan vara barnens innebandy fotbollslaget, ett A-lag i den hemstad där man kommer ifrån. Det kan vara en kusin som bor i en annan del av världen som man kan se. Vi pratar om tillväxt och ingen tillväxt utan affärsmodeller. Vi sa att vi sålde en massa saker. På Sportsvik säljer man årskort.
Normalt sett när man säljer saker som ett lag så får man mellan 25% och 35% av intäkterna. Ett årskort på Sportrick kostar 250 kronor. Av de 200 som är kvar när momsen är borta så går 130 kronor till laget. Det här gör att ett lag med 25 spelare som säljer 4 årskort var kan få in 13 000 till lagkassan. För att få in 13 000 till lagkassan behöver man sälja 8 salamikorvar, 15 underklädespaket eller 25 kakburkar per person. Och den där föräldern som ska få hem 625 kakburkar i sitt garage och alla andra ska hämta sina 20, knacka dörrar, ringa, ta med till jobbet. Ni vet hur det där ser ut. Här blir man medlem på Sportrick, skickar ut inbjudningar från sin profil som går ut via mail och sms. Mottagarna blir medlemmar på Sportrick, betalar med sitt kreditkort. Pengarna går ut till lagen. Och nästa år så behöver inte någon göra sälja någonting överhuvudtaget. Vi frågar, vill du fortsätta? Vill du förnya ditt årskort för Marie Hems, Flicke 00? Ja, det vill jag. Pengar till laget. Det enda lagen behöver göra det är att rapportera. Så roligt, så underhållande, så bra som möjligt. Så att så många som möjligt vill följa dem och köpa deras årskort. För en förening som Västerbottens största förening, Gimonäs Umeå IF, som har 88 lag i 3 olika idrotter. Om de köpte det här och fick igång alla sina lag så skulle det innebära en årlig intäkt på 1 144 000 till klubben. Och det är ganska få saker som kan generera en sån intäkt till en klubb. Så vår dröm det är att demokratisera mediebevakningen av idrott så att alla de små kan få uppmärksamhet för sina prestationer och samtidigt skapa ett nytt bingolotto som kan generera stora intäkter till breddidrotten varje år. Tack!